Hej. Här kommer Zäta, Saras låt. Ta den från början. Ja. Först är det ju lite svängigt. En gång till. Okej, här kommer första raden. Glöm inte pauserna. En, två, en, två, tre, sju. En, två, tre. Paus, två, andra rad. Två taktisk paus. Nu är det bara en kvar. En. Tredje raden. En, två, tre. En, sista raden. Tre taktisk paus. Snart är det bara två. Och så kommer det från början. En. Sänga på lite grann som man vill. Ja. Tack för nu. Trombonen har ju sina egna grepp. Det är ju inga konstiga, va? Utan det är bara två toner. Det är två och fyra. Och tuban och trumpeten har ju två och två. Lycka till, lycka till, lycka till, lycka till.